Welcome to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell. My vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. And if you like what we're doing, please share it with your friends. And you can also subscribe to our newsletter and you find the link down here. Ja, god eftermiddag är det nu. Ja, detsamma. Och nu har alla rest. Alla har rest. Efter den här livliga påsk. Du, det har varit full rulle. Ja, det är roligt att vara så här många ibland. Ja, barn och barnbarn och 20 personer kring matbordet. Och ja, full fart. Full fart. Men nu är det över men jag har en annan sak som jag tänkte jag ville ta upp idag. Och det var faktiskt i torsdags tror jag, på skärtorsdagen. Ja. Då ska jag berätta lite. Då var du iväg. Du hade fått erbjudande om att åka med en väninna till hennes dotters meditationscenter i Nora. Ja. Där ni skulle vara med om en fredsmeditation tror jag. Och det gjorde du. Och hur var det? Jo, jag tänkte, men kan jag ge mig iväg på ensam så här och med? Men jag är så glad att jag var med, för det var en upplevelse för mig. Och hur var det? För vi var en grupp på 15 som tillhör gruppen och jag fick vara med extra. Och det gäller ju då att nå en avspänning inför meditationen med mycket andningsövningar som kändes så bra och skönt. Och för min del, jag fick en avslutning som jag har ju försökt att meditera förut, men jag nådde ett tillstånd där jag var ute och svävade tyngdlös och tyckte själv att jag var utanför mig själv. Det var ju underbart. Ja, jag har hört talas om att man kan nå en sån här. Men antagligen var det jag fick uppleva. Men berätta mer då, hur var det? Ja, jag tyckte att det var ju inte någon bild av mig, men det var någon form som svävade som jag visste. Jag såg på den här figuren och visste att det var jag. Som var utanför dig? Som var utanför mig i rymden. Men det var jag som var där. Den där figuren innehöll mig, men jag var någon annanstans och såg det. Jag kan inte förklara på annat sätt. Och hur var känslan då? Och jag var alldeles tyngdlös och härligt avspänd. Och det fanns inte en tanke på att någonting svårt skulle ha nått mig då. Utan jag var helt befriad. Vad härligt. Ja, jag fick uppleva det här. Det var ju så oväntat. Men det är ju inte slut än. För det roliga var att du hade ju åkt iväg 4:00. Och vi som var kvar här hemma, vi hade tänkt att när du kommer hem sen så kanske vi äter och så kan vi spela lite kort. För det brukar vi göra med dig då. Det är en sån här tradition. Och vi hade kallat på en kusin som skulle komma. Och hennes partner. Och tiden gick. Och klockan blev ju 8:30 och du hade inte kommit än. Så vi började bli lite fundersamma, har det hänt någonting? Men så kom ni. Och ni hade bara varit kvar där och fikat precis som vanligt, vem som helst. Men när du kom in så såg du helt. Det var som att du hade blivit flera år yngre på något sätt. Ja, jag hade kvar den där avspända känslan. Och det roliga var att du sa så här, att när vi sa det så sa du, ja, jag känner mig inte som en dag över 100, sa du. Ja, det för mig var ju det ett tal eftersom jag blivit 104 nu. Ja, jag tror inte du fattar hur rolig du var. Nej, jag anar det efteråt. Jag kanske kunna ha sagt 70 eller 80. Ja, nej, 100.
Så att det blev både kortspel och annat. Det var verkligen härligt. Och det har ju hållit i sig. Ja, jag borde gå på meditation. Det känner jag. Jag vill gärna, om det kan finnas någon CD på något vis som man kan lyssna på andningsövningen. Jag kan inte hålla på och åka någonstans så där. Ja, men ibland kan du väl? Ja, ibland kan jag. Jag hoppas att jag får följa med mamma Trude till sin dotter en gång till. För det var väldigt fint. Och jag märkte det nu när vi träffades alla här. Förra gången vi pratade om och när vi träffades så kände jag mig lite utanför. Men nu kände jag inte alls den känslan, och barn pratade med mig och jag med dem. Så det har verkligen varit en annan upplevelse nu. Ja, för vi pratade om det där med att vara närvarande och hur viktigt det är. Ja. Men vad häftigt att du kan lägga märke till det också. Ja, och jag kan verkligen njuta av att det är det, för det att vara den där utestängd känslan, det vill ingen ha. Nej, och det handlar väldigt mycket om tanken. Så, ja. Nu kändes det fritt. Ja, och jag var gick inte in i mig själv så där. Så man kan ju fastna i det där själv och inte komma ut. Men jag tycker att det här var helt fantastiskt. Det måste vi ju se om vi kan få till några fler sådana sessions. Då tänker jag på vad är inte en meditation? Hur viktigt det är. Kan jag verkligen sända mer? Vad intressant och vad fint att vara med på en meditation. Det är ju en underbar sak att upptäcka. Och att vad skönt att någonting kan få multna ner och något nytt växa fram. Så man inte vet vad det är. Det är hoppfullt. Verkligen. Och speciellt nu i påsken. Det är ju passionens tid nu då. Det är det och allting kommer nu att växa och allt har vi kvar. Blommor och blad och löv och allt kommer att hända. Tranorna har kommit, sädesällan har kommit. Så nu, mina vänner, så får man cykla. Ja, det var Niklas idé. När sädesällan kom, då fick barnen ta ut sina cyklar. För då hade det blivit tillräckligt torrt, men det stämmer ju. Ja, men det var säkert ett bra datum. Bra. Men du, då säger vi så. Ja. Thank you for listening to us, and we hope you will be back next week. Bye. Bye.